är det mycket roligare än att gå i gångarna på Mediamarkt. Alla nya skiten de hittar på. OLED ska det vara. Man tar OLED kan man lika gärna lägga ner. Det är lite väl mycket vass. Vi ska titta här. Där går vi. Jo, man kommer alltid någonstans. Stackars de jävlarna som hade Celeron. Celeron. Vad synd om dem. Och ett bevis för fattigdom. Vad Celeron. PC med Celeron. Så jävla segt. Alla stackars jävlar som har suttit med en Celeron genom åren. Och jag gick i dagar. Jag gick ihop. Jag gick genom vatt. Har jag äntligen kommit fram? Har jag kommit någon vart i mitt liv? Så jag öppnade den gamla grinden och gick in. Kråkan kraxar ivrigt här ute på skäret i havsband. Här ligger en övergiven sommarstuga. Securitas. Innan de är här, då har jag åkt på semester till Kanarieöarna. Silvertipat fönster. Här ute ligger havet. Ska vi våga smyga in i den här gamla sommarstugan? Stått övergivet sedan många år. Rätt så stort. Året runt. Hur gamla är de då? 2002. 15 år sedan någon satt. Läst året runt här. Till och med hänger den gamla soppåsen kvar här. Mycket saker att smyga runt och titta på här. Ja, tänk. För 15 år sedan övergav de det här. Det här lilla huset på skäret i havsbandet. Står tomt och övergivet här i 15 år. Sett vilken gammal konservöppnare, en grön, är en militär. Kungsradio, en styck Arena TV, 745 kronor. 2/7/1976. Har ni sett pantertofflor? Det här var före Foppatofflans tid. Hade man pantertofflor, vad fina. Så här ser inte gässflaskorna ut numera. De är upphottade, genomskinliga. Så att kunna se diskmedlet, så man ska kunna uppleva diskmedlet. Men så var det inte förr. Finns det något i grytan? Grytan är helt tom. Och här borta har vi ett litet loft. Ska vi våga klättra upp här på den där lilla stegen? Ja, undrar om man törs gå runt på det här loftet. Så vi tittar bort här. Där har han ett litet sovrum här uppe. Riktigt fint. Med snedtak. Alltså letat mig ut till skäret här. I havsbandet, säger. Strindberg som skrev i havsbandet. Han låg och stirrade rakt upp på den klarblå himlen och upptäckte att han hade ångest. Men här i havsbandet är det rätt så rofyllt. Jag åkte hit, tog jag med dagens tidning. Det här tror jag är inne lite. Börja bugga. Börja bugga. Måste bugga mer. Buggar för lite. Jag buggar för lite. Alldeles för lite buggar jag.